We are moving to the next step in this program. Nästa steg är en samtal- och diskussionsövning typ. Och det är lite det som är grunden i Afrobeats som sagt. It's the foundation of Afrobeats Invasion. Att prata om antirasistiska värdegrunder. To talk about anti-racism. Hur säger man värdegrund på engelska? Core values. Or värdegrund. Code of conduct. We got all type of words in English, obviously, because it's a very broad language. To mix that with the music. And to talk about things that we should always talk about. That we should talk about from school, I even believe. But here we are, grown-ass woman. Never too late. Så jag lämnar över det till Vanessa. En stor applåd för Vanessa! Men vi är fortfarande här med dig. Så don't forget your microphones. Om ni förflyttar er från scenen. Du kan ta den. Hello? Yes, jag hörs. Hur mår ni? How are you? I'll be mixing engelska and Swedish for... Okay, yeah, go ahead. That's fine. That's fine. Välkomna, welcome again. I'm so happy to be here. It's so much fun to learn about Afrobeats, stomping, creating music, so this is really fun. So, for you who weren't here in the beginning, ni som inte var här i början, så är jag kulturarbetare. Jag jobbar på Cinema Africa som är en filmverksamhet som visar afrikansk film och film från den afrikanska diasporan. Och så är jag lite andra grejer också. Men jag är här idag för att samtala om populärkultur, stereotyper, fördomar och lite sådana saker. Och ni ska få testa och utmana era egna tankar och se hur ni tänker om vissa saker. Så vi har skapat en liten lista med olika frågor. Den första övningen vi kommer köra heter 2 hörn. Och lapparna ni har fått har olika nummer på. Och de representerar... den första övningen är ju 2 hörn och då är det att man svarar ja eller nej. Så jag tänker att ja får vara nummer 1 och nej nummer 2. Så ni kan lägga ner 3 och 4 för de ska vi inte använda ännu. Put down number 3 and 4. Yes. We are using only 1 and 2. Exactly. Thank you. Thank you, thank you. So I will just start with asking a few questions and they either have a yes or no answer. So if you feel like this question is a yes answer, then you're left number 1. If you feel it's a no answer, you're left number 2. Yes? Everyone with me? Yeah? Alla med mig? Good, good. So I'm going to be saying the question in Swedish and then also in English so that everyone understands. Can I say something before you start? Yes, Sorry of course. for interrupting. Yeah. Jag har en notis här att säga till de digitala deltagarna, eller ni som tittar efteråt, att var gärna med också, även om ni är med på länk. Ja. Kanske gör den här uppställningen med 1, 2, 3, 4 på papper. Och diskutera gärna med vänner och familj. Och svara på de här påståendena. Diskutera frågorna på egen hand. Och om du är där ute på vilda webben just nu, skriv i kommentarsfält. Om det går, kan man göra det. Det var ingenting. Kommentera på någon post efteråt eller något. Ja, det får vi göra. Facebook-sidan kanske kan man gå in och skriva Just det. diskussionen. Så gör det. Create a discussion, that's what we're here for. Exakt. Och jag vill jättegärna höra era tankar, så var inte rädda att förklara lite om jag frågar varför har du valt ja, eller varför har du valt nej, eller varför har du valt det påståendet. Så, Put you on the spot. yes, let's do it. Vi samtalar, vi lär oss av varandra. Så det är det här det handlar om, vi ska lära oss av varandra för vi alla har olika tankar, vi alla har olika synsätt, olika bakgrunder, så det är inga rätt eller fel utan det är dags för att bara samtala och diskutera. Tack. Varför tänker vi så som vi gör? Yeah. Ja, okej. First question, första frågan. Jag har stenkoll på mina privilegier. Och 1:an är ja och 2:an är nej.
Om man är lite så här osäker går det bra att hålla alltså båda nere. Men, okay. Att hålla båda nere? Nej, jag menar att inte ta upp någon lapp. Så det är så här, kanske. Vad har vi för siffror? Oh, sorry. English. So I know exactly what my privileges are. I have full awareness of my privileges. So 1 is yes and 2 is no. So we have a lot of 2s. 2. Oh, 1 over there. 1, yes. Ja. Yeah. So 1 är ja och 2 är nej. Men du har stenkoll? Okej, typ koll. Bra. Ja, men det räcker. Ja. Du Okay. lutar mot att du har stenkoll. Ja. Grymt. Många tvåor. Vill någon dela varför ni har valt nej? Så var intressant att höra bara från majoriteten. Jag tror det. Om man kanske kan prata högt och hålla den härifrån. Eller... Ja, men jag passar den. Jag är mic-passare. Mic-passer. Eller att vi bara snabbt repeterar vad de sa. Jag kan ju fråga också, är det alla som har koll på vad privilegier betyder? Vad det innebär? Mm. Han har en fråga. Han vill nog att du ska förklara. Ja. En privilegie kan ses som... man kan koppla det till olika saker, men identitet brukar ofta vara något som man kopplar sin privilegie till. Så till exempel, jag som kvinna kanske inte har alltid samma privilegier som du som man har, om det nu är det du identifierar som. Till exempel, om man kollar på historiskt sett, att kvinnor inte hade rösträtt i Sverige, till exempel, eller nästan globalt för bara några 100 år sedan. Så det är till exempel ett privilegium, och det är fortfarande mycket förtryck mot just kvinnor. Så då kanske jag inte har samma rätt till vissa saker som du har, eller du kan göra vissa saker som inte jag kan göra. Så då har du ett privilegium som inte jag har. Det är ett exempel. Mm. Så det är ett av dem, men du kan ha flera privilegier. Så det kan vara nice att bara liksom prata lite om det. Så jag vill höra andra tankar om varför har inte ni... Jag kan säga. Ja, tack. Jag valde nummer 2, alltså att jag inte har stenkoll på alla mina privilegier. För jag tänker lite att det finns så mycket man inte vet om andra människor. Liksom, och om man kan läsa på om strukturer och om hur det ser ut och lära sig massa. Men man blir aldrig färdiglärd. Liksom, och det finns säkert massa områden som jag inte har koll på eller inte har tänkt på. Liksom. Ja, men absolut. Jag tänker direkt på white privilege. Det finns ju ett begrepp. Det är ju ett begrepp. Hur kan vi lägga det i den här kontexten? Liksom, vad betyder det? Det har ju med det här... vill du? Ja, jag tänkte mer att, som svar på det där, att jag som är white dude, vet du det... Black right here. Men alltså, man tar ju sina privilegier då för givet. You take it for granted, right? Så man har inte koll, eller jag har inte koll på hur det är att inte vara mig själv. Liksom. Det är jättesvårt. Alltså, det spelar ingen roll hur mycket vänner man har som råkar ut för saker, annan energi, behandling. Det kan vara osagda grejer i ett samhälle liksom, som det är väldigt svårt att upptäcka ibland. Exempelvis som klassiska fördomar. Liksom. Så att, man kanske glider igenom livet på, som en dans på rosor ibland. Och ändå, alltså, jämfört med andra. Utan när man tänker på det så absolut, jag har inte koll på vilka privilegier jag har alls. Liksom. Men det kan vara viktigt. Absolut. Även om man inte är i minoritet så är det superviktigt att ha koll. Eller även om man är i minoritet. Så till exempel jag kan prata om mig själv och de privilegierna som jag vet att jag har. Jag är... sorry, I'll take it in Swedish as well. No. It's fine. So I'm talking about my privileges just to give examples. So for example, I am born in Sweden, not an immigrant. That gives me a privilege. I have higher education, so I have been able to access more knowledge. That's a privilege as well. I am not disabled in any way, mentally, physically. That's a privilege as well. So to have these things in mind when you move around in different areas is important because then you understand, okay, I can walk up these stairs and I can go watch this film, but my mate who is in a wheelchair will not be able to do the same thing. So if we start thinking about how our environment looks, we'll also be able to understand
the access that I or someone else has that the third person might not have. Yeah? Does anyone else want to share a privilege that they might have, if you might have some greater knowledge? Yes. I feel like being born in Sweden is a privilege because the Swedish passport is very powerful in this capitalistic world. And I have a lot of family and friends that are everywhere else in the country, and sometimes that actually is a problem. So for that is a privilege that I'm actually reminded of every time I travel. Yeah. Prince? I feel like being able to say something about a white person, and if the white person says exactly the same words about me, he would be a racist, but I would just be a normal guy. That is a privilege too. Yeah, that is very true, and it's a very good thing to raise, because often we don't realize sometimes we who are the minority can just think, oh, we don't have any privileges, but that's a privilege in itself, even though it's internal in a way. So yeah. Jag tror vi kanske går till nästa. Ja. Let's go. Oh, nästa fråga eller Nästa fråga. Yeah. We got some. Track of time, sorry. Okay. Nästa fråga, eller påstående. Så kom ihåg, ja 1, nej 2. Svarta är bättre på att dansa än vita. So black people are better at dancing than white people. Vi kör några lätta i början för att bara så komma in i tänket. Vad sa vi nu? Svarta är bättre på att dansa än vita. Jag tror du har mina lappar där. Svarta är bättre på att dansa än vita. Vi ser många ettor, några tvåor. Vi har nog flest ettor. Jag better put the one up. I don't know what y'all... Jag skojar. Du håller 1 och 2, så det blir intressant att höra dig. Och du har 2 och 2. Okej. Flest ettor med lite 2 också. So mostly ones, but some twos. Vi kanske inte behöver gå in på den. It was more like... Okay. Eller förlåt. Nej, det behövs inte. Jag tänker bara att det kan vara viktigt att lyfta. One thing that is important to raise is that this is obviously a stereotype. It's not like a fact, it's a stereotype, but it's there for a reason. It's the historical part of, black people a lot of times having dancing in their culture, so making them more prone to be able to find the beat and move to the rhythm, So it's just interesting. Not a fact, just a stereotype. Next. Yeah. Battle. Okay. Vi kör en till lite mildare fråga. Många likes gör att jag mår bra. So many likes, we're talking about social media, makes me feel good. Okay. Oh, we have a divide. Några ettor. I mean, it is what it is. Några tvåor. I don't like the fact, but I feel like a robot being molded into this social media world. Don't like it at all. A lot of yeses, which is understandable. There's actually been a study to show that when we look at our feeds, Instagram, Facebook, there's actually a high release of endorphins. Endorphin. Yeah, endorphin. Like the happy, what makes us happy is actually like chemically and scientifically proven. It's crazy. So, yeah. Do you want to take the mic? Okay, but one thing of because I kind of read myself a lot, but whenever I'd be on social media in the mornings and like I posted something and I'm super duper happy for the rest of the day, even though I'm generally a happy person, but I'm just like I can so recognize and I hate that. it because I can't come down from it. Stupid. So, it's true, but it's so true. Sometimes anyway. Yeah, there are good things, but it could also be bad things, but that's a great thing. Okay, nästa fråga, next question. A little bit of a tougher kind of question, but let's go. Antirasism är samma sak som att inte gilla vita. Anti-racism is the same thing as not liking white people. Anti-racism is the same thing. Okay, 2, 2, 2.
No's and no's and no's, okay? Anti-racism is the same thing as not liking white people. So me being anti-racist, that means that I don't like white people. Yes, 2 it's no's. a 1, and 2 is a no. No. So it's unanimous, or almost unanimous. Most people say that Säg vad man tror. Om du tror på, ja, det är samma sak. We will discuss it. Yeah. We shall, nej. Okay. Yeah. Any ones? No. Not what I can see. So it seems like most... Det känns som de flesta tycker inte att det är samma sak, vilket det inte är. Det är bara viktigt att veta. Det är inte det. Nej. Och det var the point of this, den här övningen, eller det här påståendet. Precis. Nästa fråga. En mikroaggression är att bli överdrivet arg av en skitgrej. A microaggression is to become overly angry about a really small thing. So a microaggression. Let's see how many have heard of the term. En mikroaggression. Ja, men det är därför vi har det här samtalet. To educate and discuss, right? Microaggression. So I can explain what microaggression is. So a microaggression is usually uttered in a form of a compliment. So it could be like someone might tell me, "Oh, you're so pretty to be a black girl," right? And then they don't realize that they're actually saying that in a it's an insulting way, but they don't realize that. Or either they realize it, but they don't care. So that's an example of a microaggression. So when I hear, I'm not going to become happy. Some might, but I'm going to be like, "Excuse you? What are you talking about?" That's an example of a microaggression. Or saying, "Oh, you're speaking so good. Your vocabulary is so good to be a black girl." Yeah. Yeah. That could You also should be angry. Yeah. Let's go. And what was the question now that we know It's- what so it's- microaggression is? En mikroaggression är att bli överdrivet arg av en grej. Av en liten Av en grej. liten grej, eller av en skitgrej. So, yeah, so the question was, a microaggression is to become super angry over a small thing. So I'm seeing 2s. So now, since I've explained what it means, yes, most of you say no. Is being angry, you mean that the one receiving it or the one giving it? The one giving it is the one being aggressive, but it's it's an what's it called? Exactly, in a disguised way. So it's both. Det har både med okunskap att göra, men också kanske en vilja att inte bilda sig. Alltså, det är lite där, båda två, tror jag. Och det är någonting som jag tror de flesta som kanske har en annan hudfärg eller en annan hårtyp eller ett annat utseende har hört på ett eller flera nivåer. Och det är väl någonting som man själv som person som är majoritet eller har de här privilegierna måste själv checka. Precis som jag måste checka om jag säger till någon som, nu tar jag rullstolsburen igen, säger, men gud vad bra du pratar, även om de inte kanske har något fel med sitt tal, utan man tänker bara, men du har ju något handikapp även i liksom, sinnet eller whatever. Så det är ett exempel. Typ. Sorry, did you understand? Yeah? No? Okay, good. Yes, I have to too. Okay. Next one. Vem som helst kan ha inbakade flätor. Det här är en intressant fråga. So anyone can have cornrows. Like. What? Okay, we have some me how you twos, we have some ones. Tell me how you Ooh, we have a divide, mixat. Vi har både nej och ja. Det här är like intressant. they are sure Ja, about nej. it too. What are you, Hey. 2. Okay. No, nej. Vill någon dela? Spelar Jag ingen tycker roll. en blandning, men om jag ska gå åt mot Jag ett tycker det är håll. intressant här och här eftersom det är så delat. Where's the mic? Somebody pass her the mic. I can start with saying I am number 2. It's a no for me. But I put up the number 1 as well because everyone can physically do it. You can go and get your hair done and come out and feel fabulous. But
there's a historic perspective that I think is very important, and that it's also considered a privilege to be able to wear anything or have the hairstyle that you want and not be seen in a stereotypical way. And I feel like it's just a certain type of people that will be able to carry any hairstyle and not be a problem at your workplace or wherever. But when you're from more of the POC community, you can get discriminated by that. So that was Sammanfattning på yes svenska, and no. snabbt. Sammanfattning, alla kan fysiskt fläta sitt hår, men det är inte alla som får konsekvenser utav det. Kanske. Prince wants to say something too. I know this. I feel like. Okay, I think that everyone should be able to do whatever you want to do, and that includes plaiting your hair. Yeah, braiding your and having cornrows, because I believe that in a world where we want unity, we should actually do everything possible to eradicate division. And the fact that I say that you can do something just because, or you can't do something based on where you're from, or your skin color, or this, is still a form of division, and we shouldn't have it at all. In an ideal world, that sounds amazing. But the truth is, we live in a world where, again, when we're talking about privileges, there's those who can and those who can't, as A says, right? Some people have money to do their braids, some people don't. Some people have the historical privilege of being able to do it. Basically, my point is that even in doing it, there needs to be a sense of respect. Yeah, but the thing is, the way that people are doing it now, there is no sense of respect. It's out of fashion. It's out of what's trending, what looks good, and who put it up as like what is good. But ultimately, it's like, how much respect do they have towards the bodies that have carried that for a long period of time, as well as have had discrimination put upon them? We don't have that much time, so okay. we can continue this discussion afterwards. Yeah. But I just want to add that it's, I think... Very interesting discussion. Very. Yeah, it's good. Yes, definitely. Okej, men säg något snabbt då. Okay. I understand that, but we all know this song, two wrongs don't make it right. I believe, like I said, it's not in an ideal world, but you have to. I solely believe that you have to create the world you live in, and if we continue saying you can do this, you can do that, like we committing we're doing the same actions, whether it's white, green, black, whatever, and I don't think we should do that. It's just my opinion. I think, I mean, if you really feel like you are something when it comes to subculture now, we're not talking about ethnicity, we're talking about it's subcultures, right? Because everything is created now. It's one thing wearing a dashiki, but I mean like this hair fashion, listening to a certain music, hanging out with a certain group of people. It's the same thing. I mean, a person who's born a man might want to dress like a woman. That's okay, right? So if you're born white and you really feel like you like a certain subculture, like me, I just become that subculture, right? I don't even think about it. It's because the love for the culture. Of course, you have vultures, but you know the vultures doesn't like they doesn't we call it rule my destiny. I mean, or my way of express myself. So it's a very individual thing, but you got to do it with respect, of course. Yeah, I think. Okay. Yes.
Jag vill bara lägga till, jag tror att det är viktigt. Alltså jag tror att man kan vara delade på frågor, men att bara förstå varför man är delade. Och prata om det här precis som vi gör här. För jag tror inte det finns rätt eller fel. Och vi kommer alltid ha olika åsikter. Så yeah, let's just try to understand each other. Yeah. Okej. Jag fetmarkerade du sa det. Yes. Det kan bli intressant. Yes. Jag vet, nästa fråga. Jag vet vad ordet CA betyder och innebär. So in English, I know what the term CA means. Cultural appropriation. Yeah, okay. Cultural appropriation. I was like, should we say, should we not? Cultural appropriation. Svenska, finns det någon term för det? Kulturell appropriering kanske? Ja, precis. So we have some... de flesta känner till. Yes. I know what it means and I know I know what it means. Cultural appropriation. Så cultural appropriation, kulturell appropriering är precis det som vi pratar om. Ett exempel på det som vi pratar om. Det här med att ha inbakade flätor kan vara ett exempel. Så inbakade flätor, om man kollar på historien så går det tillbaka till en afrikansk tradition. Eller kanske mer specifikt i vissa regioner i Afrika. Där man liksom flätar sitt hår som en hårstil. Eller kunde vara liksom, ha olika anledningar. Det var ju populärt under, nu ska jag inte gå in på en massa historia, men under den transatlantiska slavhandeln som skedde mestadels på Afrikas västkust, men i hela Afrika så brukar man stoppa i typ riskorn under inbakade flätor för att kunna klara av de här långa resorna. Så det har ju väldigt mycket signifikant historia också. So I was just explaining that cornrows, yes, exactly, and the significance, and yeah, they can be seen as a cultural appropriation as well. Okay, but now we've dealt with that. Do you want to add? I have a question. Yeah. So the one time we went to a wedding in South Africa, and one time we went to a wedding in South Africa, and this couple was walking down the street looking hella cool, but they were dressed in like full Chinese attire, but they were black. What do we say about that? Did we establish what cultural appropriation is? Let's start there. We all said we understand. Okay. Yeah. Not everyone said yes though. Kan vi bara köra en... Vi hade en. Så kan vi bara dra en liten förklaring eller sen går vi över till det. Cool? Yeah. Det här med inbakade flätor, det var inte ett bra exempel? Eller? Jo, det var Eller jättebra. Ja. Men alltså innebörden av att... Det är väl att ta någon annans kultur och göra det till typ... Alltså det kan vara att man kanske tjänar pengar på det. Alltså att någon typ börjar göra inbakade flätor på massa modeller och så blir det så här, men den här designern som är vit har varit pionjär i inbakade flätor och nu tjänar massa pengar på det och de får liksom all cred. Alltså någon annan får cred för en kultur eller stil som faktiskt har ursprung i ett helt annat land. Och det är främst kopplat till västvärlden och majoriteten vita länder som då har tagit mycket kultur från the global south. För mig det spelar också väldigt stor roll om man förklarar, alltså ger credit till någonting man har tagit eller om man bara sådär roffar åt sig. Alltså exempelvis rappare så det är obvious de lever bland i en rapmiljö där rap frodas. Medan sen så ser man vissa som bara har snott. Och kanske inte bara att ge cred utan också att liksom ge tillbaka till kulturen eller på något sätt liksom engagera sig. Jag tänker på aktivism också, att liksom när det gäller typ Black Lives Matters rörelse eller om man inte vill supporta den rörelsen, men att liksom vara där för den gruppen som man liksom tar in och använder sig av. Att stödja den kultur, att så här, när det är Blackout Tuesday, svarta profilbilder och liksom att det räcker, nej. Utan att kanske också aktivt göra någonting för att hjälpa, eftersom det är en minoritetsgrupp
och kultur som liksom utsätts för mycket. Tänker jag också att det finns som olika grenar på den här, så ser jag det i alla fall, det här trädet. Att så här, kanske någon som lyssnar på musik som är från svart musik och så bara, that's it. Men om personen också tjänar pengar, that's one layer. Och sen inte ens har rest till det landet eller gett liksom någonting tillbaka nu babblar jag på här, men jag ser det som I think she has a question. Yeah, black people having Chinese outfits. Ja. What do you think about it? Because I have a question relating to that Nej, too. men det är jätteintressant. Kör. Like she said, black people having. I personally, I think by now you already know. I don't think, like we said, if they're not making money off it, if they're not saying, yeah, man, we came up with this, and if they just think it's cool, I mean, that's fine by me. But there's like Patilo mentioned, like, okay, maybe if you went danshiki, if it's maybe that is a little bit extra. But I don't know if you guys know about this, but the actual where dashiki, the fabric actually came from. China? No, Oh. Holland. Oh, okay. No. Well, Exactly. But like, if it comes from Holland, we make dashiki seems. If you ask most people, they will say dashiki is African, right? We making money of it. Is that cultural appropriation too? It's a complex. Yeah. Yeah. Nej, jag kommer inte lägga någonting. No, I was just going to say about the Chinese thing. I don't know if it's our place to decide if that's cultural appropriation. I think it's the place of the person coming from that culture. I think that's kind of where the tolkningsföreträde, which I don't know what it means in English. But yeah, that's just my... I can add, because I don't know about that culture, but as a black woman indulging in a dancehall culture, which is not my culture, I feel like it's I treat it with respect, and I treat it how I wanted someone indulging in my own culture to treat it. And I don't know if everyone feels like that when it's their own thing, but it's like you give credit, you show appreciation, you're engaged, you know what you're doing in that culture, and it's a constant checking yourself over your own privileges, even if you're a minority in your own world where you are, and maybe you're indulging in another culture. So I feel like it's a steady thing that you have to think about all the time, actually, when you're indulging in someone else's. It's a constant check in with yourself. Du la den där. Jag la den. Okej, applåd. Yes. Jag behöver inte den här bilden. Okay, moving on. Vi har 2 frågor till på just den här övningen. Sen går vi vidare till nästa övning. Att kalla någon n-ordet är ett exempel på vardagsrasism. So calling someone the n-word is an example of daily racism, like racism in a daily context. Yes, we have mostly yes. Or one, oh yeah. No, okay. I have an explanation. Yes, let's hear your explanation. No, I definitely agree. Of course, it is a part of it. But when I think about vardagsrasism, då tänker jag, för att jag tror att folk har en ganska förlegad syn, old school view of racism, that it's supposed to be something very physical, aggressive, calling someone you freaking n-word liksom, och så vidare. Men jag tycker att det vardagliga och typ den strukturella rasismen som finns, the structural racism, the everyday racism, that thing that you don't really see, but it's more like in how you treat someone, how you look at someone that looks like me, how you speak to in another tone with someone like me than you would do with someone else. Not trusting me,
just based on how I look. Getting judged every day by the color of your skin. That's what vardagsrasism is to me. That shit is deep. So yeah, you want to add? I thought you were gonna go with if we like talking to each other, for example, as black people. That's another one in this one. So I thought that's where you were going with the other answer. den finns eller hur, det finns en liknande där i 4 hörn. Otherwise I'll I let 4 you. hörn tror jag. Ja, jag tror det. But you're basically saying that using the N-word is part of everyday. It's an example. Everyday racism. Of, Exactly. Exactly. It's Yeah. an example. So Yeah. then, yeah. I would say yes and no, If- but I just wanted to make a point. Yeah. We're going to take the next because I Yes. feel like y'all felt me there. Yes, we felt you. We felt you. We're working against time too. Okej. All this Sista juicy- frågan då. Just i den här övningen. Omvänd rasism existerar. So reverse racism exists. 1 är ja, 2 är nej. Omvänd rasism existerar. Okay. Reversed racism exists. Vi har några ja och några nej. Exists. Nej, okej. Nu byter Copycat. alla till, de flesta till nej. Så det har 1 ja och alla andra nej. Okay. Interesting. Print. Let's go. Preach to the I mean, people. in my book, racism is racism. That's why. So it depends on how you look. Racism is racism, no matter what. I mean, there is racism back and forth all over between same color, so to speak, but it's still different cultures, ethnicities. There is racism. Omvänd rasism, i min bok är det bara ett akademiskt ord som jag kanske kan få förklarat för mig, men still I haven't got the proper explanation that I can That's what we're here for. accept the word. Correct me. Yeah, in my experience, I mean, I haven't heard reversed racism or omvänd rasism being used in more like in a scientific way or in academic ways. It's more something that I think it like originated with, like I think it came from mostly white people saying, people. "Oh, well, you're doing this to me and you're suppressing me as a white person by saying you whitey or whatever," like something like that. So that's usually what it means. But if you look at the history of racism and how it kind of came forth, it was created, by Europeans to be able to colonize, take over, exploit, and it usually has to do with money. So it's to be able to put the white people at the top. So if Racism as an ideology. Exactly, yeah. as Yeah, an of course, ideology, yeah. it's actually from the Europeans. So if you're gonna say, well, you discriminate against me because of my white skin, then yes, that could be true, but it's not racism. It's something different. It's So discrimination. Or exactly. The So, definition of it. Yeah. exactly. So we could break it down. So obviously, white people experience discrimination as well, but we wouldn't say it's racism. So I think that's the core of it. Kalla det inte rasism. För det behöver vara en grupp som is getting suppressed, eller vad säger man? För att det ens ska kunna existera. And white people aren't. Så tänker jag. Helt enkelt olika mening av vad rasism innebär. The very definition of the word, the meaning of the word. As a structure, as a Så här. But it's not only like my English is. Kör svengelska, vi backar I dig. don't know if Swedish is better. Take it in Spanish. But nej, men jag vet inte om man kan reducera det till att det bara är en definitionsfråga, utan det handlar ju också om who is in power. Because discrimination would be, yeah, okay, you can discriminate me, yeah, but it's like people can start talking about the meaning of the word itself, but really and truly, if I discriminate Hilda or she discriminates me, that will have a difference in the bigger room, especially in a white room. Definitely. Just det. So yeah. Yes, definitely. Precis, den andra sidan också, makten. Very, very important. Sorry, was there somebody who thought otherwise?
I think you had. Yes. Yeah. Do you want to share? Yeah. Ja, absolut. För det första så tycker jag att rasism är alltid rasism, men nu när Aurelia pratade så fick jag mer bredare perspektiv i när det gäller vilken som skapade och så. Men jag tycker att det finns fortfarande ett mått av hat eller rasism eller diskriminering mot alla grupper i världen, från alla grupper. Så på det sättet är det en internationell ord för mig, rasism, mellan alla grupper och nationaliteter och religion kanske. Och sen kan det variera var det kommer ifrån, hur stort utbrett det är i en viss grupp. Ja. Yes. Ja. Tack. Precis, och min följdfråga på det som vi inte hinner gå in på är så här, när man säger alla grupper, är det då alla grupper of color eller är det alla grupper? Alla grupper. If I could say something, agreeing to what Patilo said, and at the same time I agree to what you both said too, because I feel like it's easier to take it as in a bigger picture. But if one person, say if I discriminate Patilo solely based on his skin color, then because I have the power at that time. What if every single person does it? That's what leads to the bigger, the overall view. But actually, if it's an individual act of discrimination based on colors, even though it's singular persons, I think it still counts as racism, because when you put it all together, that's when we now see the effect. But I don't know if you get what I mean. No, it's true. You have true words in that too, and it's also a very controversial subject. Or I agree partially, but we need more time to discuss. Yeah, thank you. If we still have some time, take it now. I like to say some. No, men gud, jag typ tappar det helt. Alltså, ja. Jag passar, för jag glömde vad jag skulle säga. Men you come back when you have it. Yes. Vi ska gå över till 4 här. Så nu ska you're gonna use all 4 of them. Yes. And each one will have en förklaring som Vanessa kommer säga. Så 1:an betyder det här, 2:an är det här, 3:an är det här, 4:an är det här. Och 4:an är oftast, the 4 is usually annat svar. I don't know, or I have another answer to that actually. Yes. That's number 4. Yes. Cool. Yes. No, okay. one. She will tell you what Yes. the one is. So she will tell you what all of them I'll is. read the påstående, so the question or the proposal, and then you'll get 4 alternatives. And the 4th one is, I'll read them up. So the first question, första frågan, vad innebär rasifiering? So what does racialization, or to racialize someone mean? Number 1, förlåt, nu blir det svenska. Att rasifiera någon är att se på en grupp på ett visst sätt utifrån deras etnicitet eller hudfärg eller liknande. Att vara rasifierad innebär att man bemöts på olika sätt av folk i samhället. Att vara rasifierad... Förlåt. Okej, det är... Yes. Så 1, hänger ni med eller ska jag ta det från början? Just say 1. Okej, nummer 1. Att rasifiera någon är att se på en grupp på ett visst sätt utifrån deras etnicitet. To look at a certain group based on their ethnicity. Or we can say race in the English context too. Race. Because it's a different, Just det. Yeah. Att vara rasifierad innebär att man bemöts på olika sätt av folk i samhället. To be racialized means that you are number 2. That you are approached differently by different people in society. Nummer 3, att vara rasifierad innebär att du upplever strukturell diskriminering. Number 3, to be racialized means that you what's it called, experience structural discrimination. Number 4 is I have a different view or answer. Was this a lot to? It's a lot.
Eller hur? Kan man koppla in overheaden, eller? Ja. Man vill ha det visuellt. Number 2 and 3. Yeah, you can have choose whichever one you want. Yes. Så alternativ 1 är att rasifiera någon är att se på en grupp på ett visst sätt utifrån deras etnicitet. Att vara... okej, tack. Nej. Det kan vara flera. Alltså det är som sagt inga rätt eller fel. So I'm demonstrating. I'm using number 4 because I feel that was a trick question. I feel like all 3 of them is actually the answer and much more. And that's, you know, when we wrote these påståendena, she changed some of them, but yeah, then that was like Hilda's point there. I remember of like, okay, we're going to do some påståenden that, you know, no, I kind of gave it away, but we're working against time anyway, so don't be alarmed, but still focus on every option. All right then. Yes. But also to add some more context, eller för att lägga till lite bakgrund. I termerna som använder idag så betyder rasifierad att man inte är vit, basically. Oftast att man kanske inte är europeens, men det är också lite så här luddigt. Men det är det som det betyder. Men samtidigt så om man kollar på rasifierad och det här med ras och rasbiologi så är även vita egentligen också rasifierade. För att vit är också en ras. Nu säger vi inte ras, men om man ska kolla på det utifrån... Ja, det kan inte stå här kanske. Om man ska kolla på det utifrån historien. Så ja, det var lite sån här kuggfråga som sagt. Men det här är mycket bättre, nu kan ni se. So now you can see, but I'll translate in English as well. So I was saying that if you look at the meaning to racialize, it also encompasses white people because it's built on the whole ideology of race biology, which also termed white people as being people with lighter skin from Europe or wherever. So let's move on to the next question. I can just say in English since you can read Swedish. I assume everyone can do, yes? So, society will become worse for racialized or non-white people if white people get to decide more or have more power in society. So yes is 1, no is 2, 3 is I don't know, and 4 is I have a different answer. So we have mostly yeses. Yes. We have some who don't know. Vet inte. We have one over here that's yes, and you have a different answer. Do you want to share the answer? Yes. Do we have a mic? I think looking at sort of the history, and every time I talk about this, I talk about it with the South African lens, which is, things are deteriorating now, even though it's other people of power, other people of color in power. But in terms of like humanity and respect and dignity and all the things that we lost during, or not lost, but experienced during colonialism, if that power is not dealt with, then we're going downhill. And by the other answer is if those white people who are in power understand the responsibility that they have towards changing society and not to the favorable positioning of basically white people running the show in the way that history has, but in the way that we've built allies and we've built people are aware of their privileges and understand that they need to make the world better.
then we will go forward. But until then, you can count me up. Mm-hmm. Thank you for that answer. Yes, mic drop. Boom. Okay, we'll go on. This is very interesting, but I hope we can speak about this more later. We have a date tomorrow as well. Yes, we have tomorrow too. Yes. Okay, an example of a bad white ally is someone who says, number 1, I don't see color. Number 2, reverse racism exists. Number 3, I am online, and when I'm online, I'll cancel people who make racist comments. And that's all they do. Number 4 is I have a different answer or view or proposal. Okay, so number 1, someone who says, I don't see color. So, the question. So an example of a bad white ally is someone who says the following. Number 1, I don't see color. Number 2, reverse racism exists. Number 3, I am a social media ally, so I cancel or I call out racist people online. Number 4, I have a different answer or a different view. Oh, we got, let's see, all of them. 1, 2, 3. Yes, okay. So most of you have, de flesta har uppe alla svaren, verkar det som. I alla fall 1, 2, 3. Så det verkar vara ett konsensus och de flesta tycker att alla de här 3 exemplen är exempel på en dålig vit allierad. Och bara för att ge liksom bakgrund, en vit allierad kan ses som någon som kanske inte upplever rasism på samma sätt som vi med annan hudfärg eller bakgrund gör, men som fortfarande försöker att call out när rasistiska saker händer. Ja, lite. So I was just explaining what a white ally is, but I know you understand what it means. But someone who will step in when racist things happen, offline, online, whenever, everywhere. Yes. Let's see, next question. Here. So the svaren finns här, men ni kan ju inte se båda, så jag får börja härifrån. Eller kan jag? Nej. So, a person who has a surname, or who has Kisse as a surname. Kisse is the name. A person who has Kisse as a surname has a more difficult time getting a job than someone called Svensson. This is an example of structural racism. 2, because Svensson is a more common or typical name, it means that it's better, and also because it's Swedish. 3, it's due to, or it's an example of underrepresentation, normative structures, and a främlingsfientlighet. I don't know how to say that but like, yeah, it's strange, so that means it's bad, basically. Or 4, I have a different opinion. Okay, we have some 1s and 2s, 1s and 3, 1, 3, 1, 2, 1, 3. So mostly 1, 3, or 1 and 2. But I would say that all 3 apply. Yeah, all 3 apply. And other things too, but structural racism is definitely one of the strongest things, and that encompasses the other. Så den här strukturella rasismen är ju det som understryker, och strukturell rasism är oftast något som vi inte ser. Det är det som är inbäddat i institutioner, i registrering, i allt det byråkratiska. Det finns överallt i hela världen, och det finns strukturell våld, det finns strukturell diskrimination, det finns på olika sätt. So I'm just saying that structural racism was embedded in the architecture of societies, and you can find it globally. Next question. I see myself as Swedish. Number 1, yes. Number 2, no. That was a quick 2. You can't really see. Yeah, you know. Yeah, you're like, I'm not. Yes. This is interesting too to see.
Oh, so I'm curious to hear. Förlåt, jag vill höra vad du har att säga, för du har tagit 4. Annat. I'm kind of anti-nationalist in general, so rebel up in the place. So I'm not Swedish. I'm a rasta. Nej men grejen är, såklart jag är svensk by definition. Folk ser mig som svensk. Men så ja, men jag tog nummer 4 för att jag känner att jag identifierar mig inte som svensk alls faktiskt. Hade någon annan? Ja. För mig det är kanske lite komplicerat för i det landet som jag kommer ifrån så definierar man om man ska tillhöra det landet att man har antingen en mamma eller pappa eller farfar och sånt koppling till det landet och det är ur biologiska perspektiv. Men det här med att vara svenska är lite, det får mig att tänka mycket för jag har mött folk som tycker att man är inte svensk om man inte har biologiska koppling till Sverige. Och jag har sett folk som tycker så länge man är medborgare och är inne i det landet, i det här landet så är man svensk och identifierar sig själv som svensk. Så det är lite, vad ska det innebära att vara svensk? Man måste komma överens först. Tycker jag. Ja. Just det, vad är det? Tolkningen av att vara det? Är det identitet? Är det biologiskt? Är det medborgarskap, kultur? Jag tog 1 för att jag tycker jag är svensk. Och anledningen till det är att jag har märkt ibland när man till exempel man har hört en viss politiker säga att men den här personen är inte svensk. Och då tar jag illa upp. Men jag tycker att especially folk som ser ut som mig ibland vill vi välja sida när det gynnar oss. Så att we need to choose a side. För att ett annat exempel till som om man tar folk som är inte från Sub-Sahara Afrika, till exempel marockaner. Ibland om man får höra att de är inte afrikaner. Och ibland när de säger att vi är inte afrikaner, då ibland vi folk som mig som är därifrån kan tänka, men vadå, du är inte afrikan för du tycker du är bättre än mig än bla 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 och såna grejer. Så om det väcker den där reaktionen i dig, that means att you have to choose a side. And I choose to be offended. Om man inte säger att jag inte är svensk, bara för att jag inte får det, min mamma inte är här. So that means I'm Swedish. Tycker du att marockaner är afrikaner? Ja, absolut. Boom. Thank you. I said no on this question because even though I'm born and raised in Sweden, I don't feel like I'm Swedish just because I'm grown up with African parents. So mostly I feel like I see myself as not born in Africa, but I have that culture. You understand what I mean? You sure do. So I can do both. Yeah, if I'm very strongly African as you can be grown on here, but at the same time I feel like I'm Swedish. When I've been to Africa, I feel lost sometimes. But, I mean, if somebody would ask me where I'm come from, of course I would say Nigeria and not Sweden. So it's like that's. I understand you. We can be both. Yes. Yeah, of course. We can. Och jag tror det är personligt liksom vad man väljer bara. Och ibland så väljer man att säga both because that's important to you to say that. Liksom 100%, och jag själv känner också samma väldigt starkt liksom. Och att det är, jag kan relatera till och identifiera mig i att man också väljer när det gynnar en i olika sammanhang. På gott och ont. Alltså sometimes I have to and sometimes I'm forced to not be liksom
utsatt för mer rasism. Att liksom bara att bre på en extra svensk ett uttal liksom, på telefon till att alltså att vara svensk på det sättet, att ta till sig den identiteten. Men jag svarar 1 på den. Ja, jag identifierar mig som svensk. Jag är född och uppvuxen här och jag har många svenska så kallade liksom, sociala koder som är fast inom mig och har påverkat mig starkt under uppväxten. Samtidigt som jag har afrikanska föräldrar and I can relate to that culture. Intressant om du hade någonting att säga om kultur, alltså typ så här, svensk kultur. Just det. Yeah, I think that's what I was gonna say. The social codes, because I think even though I'm gonna speak about myself. Even though I sometimes, because I don't feel like I'm Swedish when I'm in Sweden, but if I were to travel to Iran, I know I wouldn't feel like a Persian because I've never been there. So it's this typical mellanförskap som vi alltid pratar om, the middle ground. But at the end of the day, I guess it's about, and what I was going to say about that is that, but there's so much Swedish in me that I just don't realize. And I realize that when I travel and meet other people and they're, that's when you really see the contrast of, okay, this is, I'm really like Swedish. Like, damn, I'm Swedish. Why are they not on time? Why? I mean, we said 4 o'clock. But that I have my Persian clock still. But yeah, Okay. it's, I don't know. It's just, I think it's a little bit of everything. Basically, we are what we, and the people we're around, and the culture that we build, even in our, like I have like the dancing culture, the community. Like you're gonna have so many different spices from different everything. So I don't know. So at the end of the day, it's what you identify yourself as. It is. So I'm a Swersian. Swersian! Yes. Merci. Best of both. All right. Should we do this? Nej, vi hoppar över den. Hoppar över. Mm. Vi tar the juicy ones. Yes. Like 1 or 2. Ja, men... Finns det någon där nere då? Efter det här? Ja, men den... Den här. Den är okay. Ja. Jag tänkte den innan och den. Okej, vi går upp lite där då. Den innan. Ja, precis. Personer som får komplimanger för sig. All right. So, people who get complimented about their hair often have a hair type that is 1, straight, long and straight. 2, natural hair, curly afro hair. 3, extensions or braided extensions. Oh, what happened? Okay, here we go. Okay. Number 4, I have a different opinion or answer. Okay. 3 och 1, 2 och 3, 3, 1, 4. A nice little mix, a blend. It's a mix. Vi har It surely is. 1, 2, 3. Okej. Så det känns som vi tycker att... Jag vill ge micken till Bibi. Rocking your natural hair. Det kan vara kul att höra 4. Du har ett annat svar. Vill du dela svaret? Kort. Absolut. Jag kan kort säga att jag har inte sett så mycket hårkomplimang. Så jag har inget att jämföra med. Okej, tack för det. Ja. Grymt. Ja, men skönt. Det verkar som de flesta tycker att all hår får lika mycket komplimanger. Vilket kanske inte var the case Just det. back in the day, but now it's a different thing. So, yes. Yeah. Ja, men låt oss säga att vi pratar om Sverige och låt oss säga att vi pratar om en svart person i ett svenskt sammanhang.
So let's say we're here in Sweden, and it's a black person in a white sammanhang, environment, I society, can feel like a lot world. of black people get compliments about oh, is that your hair, or oh, can I touch your hair, oh, it's so soft, like, yeah. Is that a compliment though when someone asks, "Is that your hair?" No, but oh, like you have a nice hair, and you think like, oh, it's not my hair, but thank you. I'd be like, "Yo, I bought this. I'll show you. I'll give you the link right now. Ooh, it's on sale actually, just to prove my point." Like, yo, it's a whole hair culture going on here. For the longest time, when I arrived, I don't remember at some point, but I used to wear like a weave for a long ass time, and then I took it off, and the shock in my classroom of like, what? That wasn't your hair? What happened? And then I'm just like, education. Education is key. Yeah. Yes. Hello. Yes. Okay. And that example you gave, like when someone asks, like someone with our type of hair, can I touch it? That's an example of a microaggression as well, because it's actually insulting, because you're not an animal. You don't need to be touching or asking. Anyway, next question. Is okay to sing, it's okay to, when you're singing a song and they say the N-word, that you also say the N-word while singing. And the different answers are yes if you are non-white, yes, 2, yes if you are black, 3, yes if my non-white / black friend has said that it's okay. 4, I have a different answer or view. Okay, we have 4s. 1, 2, 2. Okay. 4, 2. Så vi har rätt många som tycker att det endast är okej om man är svart. Okej. Och så har vi några som har ett annat svar. Vi kan ta en av er kan dela. One of you can share. So who hasn't spoken for? Yeah. Okay. I feel like I'm a bit divided. I'm gonna do the Swinglish thing now. Jag tycker att om man är icke-vit, absolut, take back the power, do what you wanna do, liksom, ha respekt och sånt. Men jag tog också ett annat svar, typ för att jag själv gör det inte så mycket. Speciellt när jag är i ett rum med vita människor och såna grejer, typ bara för att jag tror att man ser på världen väldigt subjektivt, typ att det jag fattar alla liksom. Men jag tror också att man behöver lead by example ibland och faktiskt ta avstånd när det kanske finns risk för att man känner att folk kanske kan ta det här och göra sin egna tolkning utav det. Typ att jag var i ett rum med någon som gjorde det och det var helt cool liksom. Hon tyckte det var helt nice och hit och dit. Så det sammanfattningsvis är ja och nej för att det kan misstolkas av andra. Yes and no, because it can be misunderstood by other people who's not supposed to. Mm-hmm. Exactly. So maybe it's depending on. We need to be smart about our environment and think twice. So if you're alone, go ahead. Shout it. Yeah. No, okay. Yes. Next question. In a room where majority are white, answer number 1, I take... And this is the last question, y'all, so... Mm-hmm. So in a room where the majority is white, I, number 1, take less space. Number 2, I take even more space. Number 3, I am super comfortable. Number 4, I have a different view or answer. Okay. We have 2 and 4. We have 4. 4. 1, 3. For me. Okay. 1, 4. Anyone, those of you who have 4, do you want to share?
det någon som vill dela som har sagt att de har ett annat svar? Do you want to share? Okay. I mean, if you're okay, I'm gonna first go with the number 2 situation of if I mean I take up space. I think this is just from a self-esteem perspective for yourself. Like, don't hide. Like, really, just take the space up. It's yours. It's fine. You're there. Take it. That doesn't mean, of course, being the loudest or whatever, but it just means knowing that you're there. And your voices needs to be heard. And 4 is sometimes you need to read your space. Like, if you don't want your voice to be miscrewed because you're the loud, angry black woman all the time, then it's your choice not to occupy that space in that way. But still acknowledge your presence in that setting. Thanks for sharing. I think we have been talking a lot and it's been really, really nice. And I want to talk more, but we need to do other things. So thank you so much for participating. Tack att ni deltog, det har varit grymt. Tack Vanessa. Ja, tack. And hop, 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 hop. Thank you for helping us with these very hard, alltså väldigt svåra begrepp och uttryck and expressions. And keep on talking though. That's what this is for, to just remind you to keep on talking. We need to keep on talking to make the change.